Men, men du vet att när, när svenskarna sen kom till USA så hamnade många i Chicago. Det finns en sån här sägning att uh, the Swedes build Chicago. Mm. Men det sägs också enligt register från 70-talet uh, med runa av forskning att svenskarna hamnade i något väldigt fattigt område i Chicago där man studerade specifikt. Men att de svenskarna sökte sig inte bara till andra svenskar. Utan till de svenska som kom från samma by som dem. Mm. För att hålla ihop. Du vet, på tal om att så här invandrare vill vara på invandrarområden om med varandra. Det är like very human nej. In verkligen, mm. verkligen, inte alls konstigt. Mm, Och att eh, det visade sig att i det fattigaste området i Chicago där de bodde. Så eh, två av tre hushåll eh, hade eh, mer än två familjer som bodde i samma, samma hus. Huh. Så du vet det här med att eh, kriminaliteten idag bor på trångboddhet och sådär typ. Inte där, det, det var inte alls någon kriminalitet i det, fast det var det fattigaste området i Chicago. Mm. Så visst, man är individualister till en viss gräns så, och, och du vet hela det här. Har ni hört talas om han, eh, heter han Goodwin, han som har skrivit om eh, somewheres och anywheres? Just det. Mm. Eh, David, David Goodhart. Goodhart ja, heter han. Så so David Goodhart skrev om att det finns, det här kom under flyktingkrisen lite senare, det finns två olika sorters människor, somewheres och anywheres. Mm. Att uh, anywheres är de här kosmopolitiska, det kan vara från media, det kan vara akademiker. De kan bo var som helst i världen. De, mm. de har inget specifikt hem de söker sig till. <laughs> Judar. <Exakt. laughs> det är ett skällsord, kosmopoliter. Ja. Medan somewheres vill känna igen sig, mm. de vill känna igen hembygden de vill känna igen det Ica, de vill ha liksom en symbol för den platsen de bor i. Och det är vanligt folk. Vad heter hon, statsvetaren i kvartal, eh, eh, vad heter hon, Katarina Barling. Barling. Mm. skrev att Sverigedemokraterna är det enda partiet i riksdagen som är somewheres. Alla mm. andra har en anywheres approach i sin mm. politik. Det som somwheres och anywheres ändå visar att, igen, jag pratade om det här med Per Brinkemo, och han sa det att det finns inga anywheres. Anywhere is in myt, sa han. Därför att även om du flyttar som svenskarna till Chicago så blev ju de en slags somewheres. De sökte sig till andra svenskar. För att vi är flockdjur. Så mm. även om vi lämnar vår trygga ställe till något annat, jag kan bo var som helst, jag har en kosmopolitisk personlighet, så söker man sig ändå till de som liknar en.